Smork. Går vars det smork. Gick ni rätt boss eller? Ja. Pray to Orange Jesus, Rickard. Vilken boss fick du, Rickard? We for pray. Silent prayer. Nej. Dropped. Seriöst? Savage. Pog. Nej. Oh, you got nice. The mate. Yeah. Ah, passa. Huh. Vem? Restoshamanen. Fan vad gej, jag var tågigt. Andrew Nido hade fan... Då hade jag faktiskt köpt en andre... Ja. Fick han den eller? Nice! Jag vann. Do you want it? Find me. Eels good man. Nice, did the trinket. Yes, dude. Chest? Ja. Jo, i AQ40 så droppar en chest. Ja, ah, så du byter på det här av Justice och den i AQ? Ja. Ja, okej, okej. För då är det ju typ samma ju. Men ser du det till ren DPS increase är ju här av Justice långt bättre. För som sagt, det är ju, alltså, det är ju en inbyggd Wind Fury i en trinket. Ja, precis. Det är helt galet här. Men den är ju, ja. Hand of Justice är väl ganska mycket bättre för Fury som sagt, men... Ja, det är den ju, men du får för skitstark där med farms liksom. Ja, plus du inte har riktigt bra, andra bra liksom. Det är inte så mycket val egentligen. Du har kritten och typ guard captain och den typ. Ja. Det finns inte så mycket väl. Oh, wow! Vadå? Hand of Justice dropped. Seriously? Nej! Darum! Like, seriöst? In before the achievement, he's like, fuck this. Come on, fejda den. Försäkta att ta den. Och så har han inte råkat med lackur. Grats, Rinky. Tido. Han har inte fått den än. Jo, jag fick den. Seriöst? Nice. Alltså, what the fuck? Allvar? Wait, so you got the chest and Hannah Justice in one drop? One run? Yeah. What? All right, I mean, how many runs have you played? I don't know how many, like... Hey, Tris is key! Finally!